Nu ska vi få lyssna till
Jennifer som ska få läsa något för oss. Välkommen. Visst är det magi när människor blir kära. Att det bästa lyfts fram när man får varandra nära. Och att två kan bli ett genom djurromantik är knappast en följd av en vanlig logik. Två halvor som växer tillsammans blir hela när glädje och allvar är sånt man vill dela. En lycka det är att ni funnit varandra, att ni går på en väg ni båda vill vandra. Tack så mycket. Nu ska vi också lyssna till Isabel. Varsågod. Mitt hjärta är ditt, mitt hjärta är mitt, och aldrig jag lämnar det åt dig. Min lycka är din, din lycka är min, och gråten är min när det gråter. Tack så mycket. Nu ska vi lyssna till Per Bredhammar som ska få spela och sjunga för oss, för kärlekens skull. Vi gör en liten tidning där som ni ser. Och det håller. Till din man och älska honom i nöd
lust. Ja. Ingen annan. Åh Gud, du som är alltid skapare och herre, välsigna mig, Leo och Sida med deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecken på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet genom Jesus Kristus, din son, vår herre. Amen. Församling, höra era löften. Jag, Kurt Leo Lennart Östborg. Jag, Kurt Leo Lennart Östborg. Ta dig, Cecilia Carina Eriksson. Ta dig, Cecilia Carina Eriksson. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att dela glädje och sorg med dig. Att vara dig trogen. Vara dig trogen. Till döden skiljer oss åt. Till döden skiljer oss åt. Jag, Cecilia Carina Eriksson. Jag, Cecilia Carina Eriksson. Ta dig, Kurt Leo Lennart Östborg. Ta dig, Kurt Leo Lennart Östborg. Nu till min man. Nu till min man. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Att vara dig trogen. Att vara dig trogen. Till döden skiljer oss åt. Till döden skiljer oss åt. Vågar inte väcka dig.
Maria. Himmelske Fader, vi tackar dig för denna dag, för dess glädje och förhoppningar. Vi ber dig för detta äktenskap som nu Leo och Silla ingått inför dig. Låt deras liv tillsammans präglas av tillit och respekt för varandras egenart. Hjälp dig skapa ett öppet och varmt hem där deras vänner finner gemenskap. När svårigheter möter dem, låt dem då komma närmare dig och varandra. Hjälp dem förlåta varandra. Och låt dem dag för dag ta emot glädje och kraft ur din hand. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Då ska vi alla be för denna dag, för denna stund och detta bröllop för Leo och Silla. Vi ska be och andas Herrens bön. Fader vår, den finns längst bak i psalmböckerna. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike. Ske din vilja, så som i himlen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som att vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Och Herren vänder sitt ansikte till er och giver frid. Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Varsågod stå. Då vill jag nästan ha en här på den här sidan. Så vi kan så alla se det. Så, ser ni dem? Ja. Och så kan ni titta på mig också. Alltså där, ja. Kära brudpar, herr och fru. Make, maka, Mr. and Mrs. Grattis. Nu är det på riktigt. Nu är det på riktigt att du kan säga det och jag ska ringa hem till min fru. För dig kan du säga att jag ska prata med min man först. Förut var ni pojkvän och flickvän. Nu är det på riktigt. Jag vet också att ni har gått hand i hand i många år innan denna dag. Men skillnaden idag är också att ni har lovat varandra här fram. Beviset har ni ringarna också att ni har lovat varandra att vandra i glädje och sorg livet ut. Vi har också bett om Guds välsignelse över er kärlek och äktenskap. Vad de här två har kanske man inte kan se. Vi läser oftast människors utsida med vår egen insida. Men vad de har är någonting som heter harmoni tillsammans. Annars skulle de inte ha vandrat så här länge tillsammans som de har gjort. Om man slår upp ordet harmoni på Google eller en ordbok så står det att det finns en gemenskap i det mellan. Det finns en förståelse, en acceptans, en förlåtelse som är viktig och ett bra samspel. Finns inte de här så blir det ingen harmoni. Och då blir det inte att man vandrar hand i hand genom hela livet. Denna dag kan kännas speciell. Det är alla bröllop är speciella. Det är någonting i luften. Det heter på latin risigurmento. En speciell känsla man har i magtrakten. Den känslan kan man ha hela livet igenom faktiskt. Det har vetenskapen räknat ut. Men det måste finnas två saker till då. Nämligen det ena är sanningsprovet. Att vi talar sanning till varandra. Det andra som måste finnas är ömhetsprovet. Att ni visar varandra ömhet. Jag är inte klar än Leo, jag har inte mer att säga. Man ser orolig ut, hur länge ska prästen tala? Det står i Matteus 19:4 säger, vad Gud har fogat samman, står det i Bibeln. Vad Gud har fogat samman. Vad har Gud med att äktenskap att göra? Det kan man fråga. Men jag ger er två alternativ.
Att vi står här idag, många år efteråt, är bara en slump egentligen. Eller att det är någonting mer, en högre kraft, en högre dimension, ett mirakel som har styrt er samman. Ni får välja själv. Ni får ta det i skålen. Det vackraste man kan ge sin fru eller sin man, det är lite blommor lite då. Eller choklad lite då. Eller bling-bling från NK. Det bygger din äktenskap, även om det är roligt, jag förstår det sina. Vad som bygger ett äktenskap är när man varje dag kommer hem i köksbordet, frågar sin fru, hur har du haft idag, älskling? Där börjar äktenskapet. När vi träffades och pratade om kärlek och äktenskap, så säger Leo så här. Silla är en fantastisk mor. Alltid glad och omtänksam. Jag visste redan 1988 att där är hon. Där är min fru. Och så. Silla, hon sa, jag blev blixtförälskad i Leos ögon 1988. Leo är världens bästa pappa. Och tillsammans har vi gjort allting rätt hittills, utom bröllopet. Men det passade bäst just nu. Det står i Bibeln så här. En god man är en lydig man. Ja, vad tycker du om det? Det står också i Bibeln, en god hustru är en gåva från Gud. Vad tycker du? Ja, det måste man nästan säga. Jag ska avsluta med orden. Det var en man som bodde i ett stort hus. Och som tittade upp till grannen som bodde också i ett likadant hus. Så såg han hur mannen var så glad varje morgon när han gick till arbetet. Varje morgon lika glad. Och han blev lite avundsjuk, för han hade inte den där känslan. Men så där glad inte jag när jag går till arbetet. Så efter en stund gick jag med till grannen, ringde på. Och så han sa bara rakt ut, jag måste få fråga dig, sa. Men hur orkar du vara så glad varje morgon? Då sa han så här. Varje morgon innan jag går till arbetet så kysser jag min fru. Adjö. Och varje kväll när jag kommer hem från arbetet så kysser min fru mig. Välkommen. Jag önskar er all lycka i kärleken och livet med barn och allt och vänner. Och ha en jättefin nyårsafton. Det kan vi inte börja med. Nej. Jag ska börja med att överlämna vissen. Jag säger grattis. Det går ju bra. Det är inte bra. Jag tror vi kan ställa oss här. Och jag säger lycka till och vi ses lite senare. Och jag får be församlingen stå upp. Och sen säger jag helt enkelt, hej då. Tack för idag.